Hej och välkomna tillbaks till Kompassen i stormens öga. I förra avsnittet så pratade vi lite om den djupa staten. Vi pratade om kontroll över de här nyckelfunktionerna för att kunna utöva makt och inflytande. Vi pratade om det moderna krigets delar. Att informationshanteringens betydelse i krigets delar är ungefär 80% storleksmässigt. Och det beror på, precis som vi sa i förra avsnittet, att det handlar så mycket om informationsförsteg och kunna styra informationsflöden. Men det beror också på att informationshanteringen, ja, den går så tätt in i de två andra perspektiven också. Både den kinetiskt militära delen och ekonomin. Ekonomi handlar inte bara om pengar. Ordet ekonomi betyder egentligen att hushålla med begränsade resurser. Och sett utifrån den djupa statens perspektiv så handlar det om att kontrollera och begränsa resurser för att kunna utöva inflytande och makt. 1972 så sa Världsbanken att ett lands telekommunikationer är dess centrala nervsystem. Och det centrala nervsystemet, som ni säkert vet, det kontrollerar nämligen kroppens alla delar. När det handlar om telefoni inom telekom så är det ju, som vi sa sist, informationsförsteg genom avlyssning. Och internet, samma sak där, det är ju samma infrastruktur egentligen. Vi pratade i förra avsnittet om någonting som kallas för upstream collection, som Snowden berättade om. Där man informationsinsamlar via telekomnätet. Betalningsinfrastruktur sitter också ihop med telekomnätet. Det här med digitala betalningar utan telekom, det är ju då helt omöjligt. Kraftförsörjningen styrs även den idag till betydande delar via telekomnätet. Och det vore väl lite olyckligt för ett land att lägga den här typen av omfattande kontroll i händerna på enskilda intressen, skulle jag säga i alla fall. Det skulle ju innebära att sätta sig i en rejäl beroendeställning. Att det sen är samma privata intressen som styr de banker som kontrollerar de företagsintressen som finns i toppen inom samtliga delar av det moderna kriget. Det kan ju vara en slump, givetvis. Men det behöver ju inte vara det. För tänk om de här privata intressena, deras idéer om hur saker och ting ska gå till, skiljer sig från vad befolkningen uppfattar som den bästa vägen framåt. Hur skulle det kunna bli då? På lite sikt. Vi kan väl hålla kvar vid den frågan lite, vad det här skulle innebära på lite sikt. När det gäller vem som har makt och inflytande över vem. Utan vi hoppar in i en annan bild. När Huawei vill etablera sig på 5G-marknaden i Sverige så blev det lite dålig stämning. Då tyckte ju Säpo att det där går inte alls, för att med hänvisning då till Sveriges säkerhet, att det blir ett jätteproblem om Huawei får komma in i vår telekominfrastruktur och börja pyssla med avlyssning. Det går inte. Så att Sveriges säkerhet där hette att Kina får inte etableras i Sverige. Nu vet ju vi att Ericsson är ju ganska djupt etablerat i Kina. Så det får vi fråga oss kanske hur det blir på sikt. Men uppenbarligen då så finns det ju några som ändå förstår det här med att telekom är högst centralt och där kan man inte släppa in vem som helst ha kontroll över. Då sitter man i beroendeställning och det vill man ju inte. Om vi tittar då på Ericsson. Ja, Ericsson är något större än Huawei skulle jag säga. Man står för telekominfrastrukturen där i 184 länder. Man har ju dessutom i princip varenda telekompatent. Så att oavsett vad det står för logotyp på själva leverantören av telenätet i respektive land så är det Ericssons teknik som används. Man är tvungen att betala licensavgifter för att få nyttja Ericssons patent på telekom.
Och då sitter man ju lite beroendeställning också. Och Ericsson har ju funnits länge, väldigt länge. Speciellt i de här länderna som vi pratade om i förra avsnittet som vi benämner som Five Eyes-länder. Som har med signalspaning och underrättelseverksamhet att göra. Där har Ericsson funnits väldigt länge. Långt tidigare än det här Five Eyes-samarbetet kom till. Så att man kan ju börja fundera lite utan att bli för konspiratoriskt vem som kom först och vem som kom sen och varför man var tvungen att så att säga ha någon form av trovärdighet runt det man redan höll på med. Det kan man fundera över, tycker jag. Investor AB är storägare i Ericsson och kontrollerar bolaget. Det har man gjort sedan tidigt 1900-tal egentligen. Men man hade ett litet glapp där på ungefär 2 år mellan 1930 och 1932. Men vad det berodde på och varför det är viktigt, det kommer vi tillbaks till lite senare. Jag vill bara visa med den här bilden att Ericsson har ju då alltså telekomkontroller i 184 länder. Om man ska tro på det Världsbanken då säger så innebär ju det att Ericsson kontrollerar det centrala nervsystemet i 184 länder. Men Huawei fick inte komma in i Sverige för då kunde de hålla på med avlyssning. All right? Då vet vi ju det. Och William Barr tyckte ju så här för några år sedan att efter att USA då hade portat Huawei från den amerikanska marknaden att USA bör överväga att köpa Ericsson. Och det beror nog mindre på att de vill ha ett företag som numera är ju ganska stort blåsväder, som vi kommer in på snart, och mer att de behöver tillse att de själva kontrollerar sitt centrala nervsystem. Skulle jag tro. För om vi tittar på lite vad Ericsson har liksom varit inblandade i de sista åren så ser det ju inte så jättebra ut ändå. Att man har helt rent mjöl i påsen så att säga, men det får vi väl se vart det tar vägen. Redan 2007 så fick Ericsson böta 70 miljoner efter otillåten avlyssning. Det var Ericssons grekiska dotterbolag som bedömdes då till att betala 7,36 biljoner euro för att man avlyssnade i Grekland. Bland annat så avlyssnade man premiärministern där. Och det var ju lite fint. Men det skulle man ju aldrig göra annars. Det var ju bara då förstås och det var bara det grekiska bolaget. Tror vi. Och sen 2013 så kom det fram ytterligare, nu här är det bara ett axplock då, vi skulle kunna ta fram mer, men nu har vi valt det här. Att Sverige hjälper till med avlyssning heter det då. Men Sverige, det var ju Ericsson och Telia som hjälpte regeringen i Georgien med att avlyssna sina medborgares mobiltelefoner. Och det känns ju inte så demokratiskt. Så som jag ser på demokrati i alla fall, tycker inte jag att det där är inte okej. Men det tyckte man. Sen har man ju varit ute och mutat lite också. Det här var ju Uzbekistan när Telia-cheferna då mutade en presidentdotter, Gulnara Karimova. Men ingen blev ju fälld då. Sådär för att man undanhöll ju information för rätten och sen så hon jobbade ju inte på telekombolag och hon hade ju inget inflytande allt vad det hette. Men hon fick i alla fall en $20 miljoner från Telia för att upplåta telekominfrastrukturen i Uzbekistan. Så går det tydligen till då. Men man skulle aldrig hålla på med något sånt. Det är ju bara konspirationsteorier förstås. Och sen dök ju det här upp också. Det var ju lite speciellt att Ericsson hade mutat IS. Det tyckte i alla fall jag var konstigt. Och IS känner väl alla till vid det här laget vad det är för någonting. Det är den islamiska staten. De är ju terroristklassade så det stänker om det. Och att Ericsson håller på med muter till dem, det känns för väldigt konstigt. Här har ju Uppdrag granskning gjort ett program om som man kan se. Man ska väl kanske ta på sig rätt glasögon när man tittar på det här programmet. Ligger väl lite i farans riktning att man inte riktigt går till botten med det här. Det får vi väl se, det kanske inte är klart än. Och sen dök det upp ännu mer.
ett vittne som kliver fram och säger att Ericsson har försett Al-Qaida med högteknologi. Ericsson försåg terrorgruppen Al-Qaida i Irak och Afghanistan med högteknologisk utrustning åren 2008 till 2017. Det är rätt länge. Det vittnar en amerikansk överste om i den grupptalan som anhöriga driver mot telekombolaget i USA, skriver Dagens Industri. Det ska handla om lastbilar, utrustning för signalkommunikation, telefoner, datorer, satellitnoder som ska ha placerats i gömmor så att Al-Qaida kunde hämta upp dem. Man har egentligen gett dem möjligheter att bedriva informationskontroll. Och med tanke på hur stor del av det moderna kriget informationshanteringen är så skulle jag säga att det här är ju inte speciellt bra. Och den här rättshistorien som de pratar om i den där artikeln, den heter så här: Schmidt et al. V. Ericsson Inc. et al. Det är ju då det är familjer till dödade och skadade personer som stämmer Ericsson för att de enligt den här stämningsansökan då ska ha finansierat terror i Mellanöstern, bland annat då Al-Qaida. Och man hävdar ju då i den här rättegången att Ericsson skickade medel, alltså pengar och annat, genom partners till terrorister medan amerikaner riskerade sina liv i Irak, Afghanistan och Syrien. Och man menar ju då på att Ericsson är medskyldiga här till brott, krigsbrott. Och den här stämningen gäller ju, den är ju civilrättslig som sagt, den gäller ju mot företaget som sådant och det gäller ju även personligen då mot Börje Ekholm som är vd för Ericsson och Rafia Ibrahim som då var vd för Ericsson i Mellanöstern när det här begav sig. Och 2019 där så tvingades hon lämna Ericssons högsta ledning, hette det. Hon petades. Men hon blev då istället rådgivare till Börje Ekholm. Kan man ju undra om det hade något med att det här var på uppbubbling att göra. Men Ericsson slår ifrån sig. Börje Ekholm säger vi har inte gjort någonting. Nej, så kanske det. Vi får väl se vart det tar vägen. Men tycker inte att det ser så bra ut för Ericsson faktiskt. Bolaget anklagas för att ha mutat terrorister och ha försett Al-Qaida med kommunikationsutrustning av militär kapacitet. Det blir ju bara värre och värre. Det här runt Ericsson, det bottnade ju då i en journalistisk undersökning som gjordes av någonting som heter The International Consortium of Investigative Journalists som släppte den här Ericsson-listan för nu är det några år sedan. Men om man sammanfattar den, då ska jag göra det, den låter ungefär så här. Ericsson-listan avslöjar att den svenska telekomjätten sökte tillstånd från terroristgruppen Islamiska staten för att arbeta i en IS-kontrollerad stad och betalade för att smuggla in utrustning till IS-kontrollerade områden på en väg som kallas för Speedway. Ericsson gav tiotals miljoner dollar i misstänkta betalningar under nästan ett decennium för att upprätthålla sin verksamhet i Irak. Man finansierade så kallade slush funds, alltså finansiering då utan uppgivet syfte, utlandsresor och för försvarstjänstemän. Och det var även utbetalningar via mellanhänder till företagsledare och sen då eventuellt till terrorister. Det får väl de rättsliga utredningarna visa vad som är vad. Men Ericsson förlitade sig då enligt den här Ericsson-listan på politiskt anknutna fixare och underleverantörer utan insyn via skenkontrakt, grovt saltade fakturer, förfalskade bokslut och betalningar till konsulter med oklara arbetsbeskrivningar som en del av sina affärer i Irak. Och det här, alltså man säger ju så här att Ericsson översåg det här korrupta beteendet i Irak även efter att man meddelade 2013 att man samarbetade med amerikanska myndigheter som undersökte anklagelser om mutor även på andra håll i världen runt Ericsson. Och den amerikanska utredningen som då inte nämner Ericssons förehavande i Irak just vid det tillfället, det resulterade då i en överenskommelse på 1 miljard dollar. Det var ju 2019. Då ingick man i ett sånt här DPA som det kallas. Ett uppskjutet åtalsförfarande. Ericsson genomförde även andra interna undersökningar av påstådda missförhållanden i Libanon, Spanien, Portugal och Egypten. Och
I ett kalkylblad fanns dessutom en förteckning över icke offentliggjorda företagsundersökningar om mutor, penningtvätt och förskingring av anställda i Angola, Azerbaijan, Bahrain, Brasilien, Kina, Kroatien, Libyen, Marocko, USA och Sydafrika. Det känns inte som att det har gått helt rätt till hela tiden i alla fall inom Ericsson. Den känslan får man ändå, det måste jag ändå säga. Och det var ju som sagt under 2019 så bötfällde ju Justitiedepartementet och Ericsson med $1 miljard för att lösa den här utredningen om brott mot Foreign Corrupt Practices Act som den heter. Och det är det högsta bötesbeloppet som har betalats ut någonsin för ett företag. Och i Justitiedepartementets pressmeddelande så konstaterar man att Ericssons korrupta beteende involverade höga chefer och sträckte sig över 17 år och minst 5 länder. I en missriktad strävan att öka vinsten, heter det. Det är ju möjligt att det är därför bara, eller så är det något annat också. Och Ericsson gick då med på att införa en oberoende övervakare av efterlevnaden av reglerna. Och det kallas för Compliance Monitor i det här avtalet. Det är lite oklart vad det egentligen står för. Men den här Ericsson-listutredningen avslöjade en inarbetad korruption, som de benämner det. Och väckte då frågetecken, med all rätt tycker jag, runt den här amerikanska justitiedepartementets praxis att lösa brottsmål mot företag genom då det här DPA-förfarandet. Att de helt enkelt tar en bot. Och det drabbar väl främst aktieägarna kanske, men de ansvariga cheferna, de har en förmåga att alltid undslippa straffansvar. Det är lite knepigt hur det här rättsordningen går till faktiskt när det gäller de här bitarna. Men då blir ju ändå frågan, bidrar Justitiedepartementet i USA till mörkläggning snarare än att man bidrar till att bringa rättvisa? Den här grupptalan i USA som är civilrättslig, den är ju, alltså om den går igenom, då talar väl ändå det sitt tydliga språk om att det borde gå att komma åt de här individerna som ägnar sig åt den här typen av beteende rent personligen och inte bara bötfälla företaget. Det kan man ju faktiskt tycka. Men om vi ska titta lite historiskt på Ericsson, i vilken mån de här intressena som har styrt Ericsson nästan hela tiden har alltid haft lite kanske solkigare mjöl i påsen än att man har haft det helt vitt. Det skulle ju kanske kunna vara så, det säger ju inte jag att det är, men det skulle ju kunna vara så. Och det är som sagt Investor som kontrollerar Ericsson. Investor är ju familjen Wallenbergs bolag. Det som är lite speciellt tycker jag med den här Investor-loggan är ju att i-et där, det är den internationella symbolen för information. Det kan ju också vara en slump. Eller så är det fler som förstår att informationshantering är helt jäkla centralt i att verka utan att synas och att utöva inflytande. Jag vill faktiskt minnas att den här familjen som äger Investor har det som någon form av, vad ska man säga, valspråk inom familjen, att verka utan att synas. Men det är inte säkert att det har med någonting annat att göra än att det bara är en rolig fras. Men det vet vi ju inte. Förstås. Ericsson och Investor. Ivar Kreuger. Ivar Kreuger var ju en stor affärsman som han kallas ju för tändstickskungen. Han hade ju ett jättestort affärsimperium där i slutet på 20-talet, början 30-talet. Det var lite konstigt runt hela den här storyn faktiskt. Ivar Kreuger, han tog sig in genom att köpa upp aktier och han kunde ju det här med affärsmässiga spelet kan man väl säga. Så han tog sig in och fick kontroll över Ericsson runt 1930 där. Och han hade ju någon gubbe med sig där som också hade ett telekombolag. Den gubben heter Sostenes Ben. Han var
han han var signalist under första världskriget. Han är en amerikansk överste inom signaltrupperna. Så att det här med kontroll över telekom och militära tillämpningar, det kanske inte är så jäkla oviktigt ändå. Jag tror att Sostenes Ben visste om det i alla fall. Och Ivar Krüger och Sostenes Ben tog kontroll över Ericsson tidigt 1930. Man kan väl säga att Krügers inträde i Ericsson och kontrollen över Ericsson sågs väl inte på med så blida ögon från Investors sida. Det kan man nog inte säga. Sen händer det massa saker i väldigt rask takt som är lite komplext, som vi inte ska gå in på i detalj. Det finns andra som pratar om det här. Men man kan säga så här att när Krüger skulle låna ut pengar till Tyskland för att få monopol på tändstickstillverkningen där 32, samtidigt som han var på den franske premiärministern Aristide Briands begravning i Paris, skulle skriva på det här Tysklandslånet. När det där var klappat och klart så blev Krüger så ledsen att han sköt sig själv i bröstet. Och sen så, av någon anledning, så kom det sig på Wallenberg och Stenbeck och Olof Aschberg att reda ut Krügers finanser. Och som av en ytterligare slump då så kom man ju fram till att ganska fort då att Krüger var ju en stor svindlare. Han hade ju byggt ett stort luftslott. Det fanns inget värde i hans tillgångar. Och det var den bilden man spred medialt också. Och det som hände då var att Krügers aktier tokdök. Men som tur var så kunde ju samma personer då, samma intressen, köpa upp de här aktierna billigt sen. Så att man tog kontroll över hela Krügers affärsimperium. Inte bara Ericsson utan allt annat också. Det finns en antal olika personer som har kastat lite ljus på det här med Krüger. Senast då så skrev Dagens PS 2021 och frågade sig, blev Krüger mördad? Vilka tjänade på det? Och kan man historien runt det här så tycker man väl att frågan är väl egentligen inte ens nödvändig att ställa, men där får man nog dra sina egna slutsatser om vem som tjänade på Krügers död. Men att Ericsson återigen hamnade i kontrollen hos Investor, det kan man ju bara kallt konstatera att så var det ju. Ivar Krügers bror, Torsten Krüger, han har skrivit lite böcker om det här. Han har skrivit bland annat en som heter Sanningen om Ivar Krüger. När även han då lägger fram, men lite försiktigt lägger fram teorin om att Ivar Krüger blev dödad eller mördad snarare än att han tog livet av sig. Han säger ju inte rakt ut då vilka det är som har gjort det och varför. Men det kanske gällde att vara lite försiktig med det också. Men att han inte hade uppfattningen att Krüger tog livet av sig, där kan man väl säga är hyfsat glasklart. Det finns en annan bok som är skriven av en gubbe som heter Nikola Majstorovic, som heter Sanningen bakom Krügerkraschen, så fälldes en svensk gigant. Den är högst läsvärd skulle jag säga. Jag kommer att länka i kommentarerna till en föreläsning som Nikola Majstorovic har om Ivar Krüger och Ivar Krügers död. Den är full med detaljer runt det här. Och det är väl bra om man bildar sig sin egen uppfattning om hur det här faktiskt gick till och varför. Tycker jag. För att Krügerkraschen, Krügers död, kontrollen över Ericsson, den är så otroligt central i hur det här blev sen. Med världskrig, med underrättelsekollektiv, med massavlyssning, med hej och hå. Så se den föreläsningen, tycker jag. Nästa gång ska vi prata om någonting som heter Krypto AG och en gubbe som heter Boris Hagelin. Då ska vi dyka ner lite i de militära tillämpningarna av informationshanteringen. Hur det har sett ut över tid. Och redan nu kan man väl avslöja att
Det verkar som att det är samma gamla vanliga intressen bakom även den delen. Och det ska vi reda lite i nästa gång. Nu blir det här ett lite kortare avsnitt än sist. Men jag tänker att det är ganska mycket information att ta till sig som det är. Jag vill tacka för att ni har tittat och lyssnat. Jag hoppas igen att det har gett er någonting. Åtminstone att ni börjar fundera lite över saker. Tack så mycket och på återseende. Hej!